I'm gonna play Fortnite. My name is Emil. Det står ju. Blomma 95. Nej. Jag kastar mig ner sen för jag spelar problem. My name is... Jag har redan nu ska köra, jag ska döda Donald Trump. Jag ska köra inte. Jag måste döda. Vad gör jag med mitt liv? Men jag borde vara lika många fett. Vad gör jag med mitt liv? Jag kommer inte att kolla mitt namn. Jag har redan klarat alla banor. Vad är det? Jag kör om dem. Kolla, jag är bäst. Fortnite. Kör pizza, spela. Nej, jag får inte köra Fortnite. Jo, då kan man gå in i en dressur. Alltså, ni vet bland om de här får vi mycket likes, då jävlar. Då men va? Alltså hur kan ens din mikrofon på det där? Calling you. Va? Vad har hänt med din mobil? Han kastar den i en sten, är det något fel med det? Han har slaktat. Är det något fel med det? Fan, jag har... Kolla, I'm fastest fuck boy. Till fastest. Lyssna, lyssna. Men titta på det här. Kolla på det här. I'm fastest fuck boy. Till fastest fuck boy. Din bomb blockerar hon. So just let me go. Hej, I'm streaming. Yeah.
Jag är röd i ansiktet. Du visste att jag filmar allt i sig.